141 medaljer har delats ut här i Osaka och Lennart, det har blivit dags att summera friidrotts-VM 2007. Som vanligt ett VM som har innehållit allt, sensationer, favoritsegrar och massa fantastiskt. Tack för det! Alltså, de där två har ju snackat nu hela veckan. Nu ska ni få veta hur VM i Osaka egentligen var. Namba eki onegai shimasu. Boku no kami ga kata made nobite kimi to onaji ni nattara. De skulle ju sammanfatta VM. Va? Jag har ju tänkt ut allt bra jag ska säga här om de stora stjärnorna och så vidare. Och så tog bara Stefan mikrofonen. Att buga är ett tecken på artighet här i Japan. Ju djupare du bugar, desto artigare är du. Ute vid stadion finns det mängder av funktionärer och volontärer och frivilligarbetare som varje dag bugar och bockar så att de förmodligen har ryggskott för det här laget, men de ler lika glatt varje dag ändå. Det bor nästan 8 miljoner människor här i Osaka beroende på lite grann hur man räknar. Och det är trångt och det är människor precis överallt utom på Nagai Stadium. För trots att det bjöds på världsfriidrott här i Osaka och alla de stora namnen fanns på plats så gapade läktarna nästan pinsamt tomma varje dag. Kanske är det så här man ska tillbringa en lugn kväll i Osaka. Så på en stimmig och skrikig spelhall. För frågan är väl, hur många människor vet ens om att det har pågått ett friidrotts-VM i den här stan de sista dagarna? What do you think about the World Championships in Athletics in Osaka? Any of the other athletes that have been impressive, do you think? High jump, you're seeing... The pole vault, Isinbayeva. It's fine, yes. Have you seen any of the competitions? Yes. Have you been to Nagai Stadium? No. Julien, igen. Do you know any of the Swedish athletes? Any names? Swedish? Sorry, I don't know. But I know football player. Ibrahimovic. Oh, okay. Carina Klüft tog här i Osaka sitt sjätte raka mästerskapsguld. Hon gjorde det på ett nytt Europarekord. Fick göra en närmast perfekt sjukamp. Hon var som vanligt helt outstanding. Fyra är faktiskt oturstalet här i Japan. Och Sverige har samlat på sig en del fjärdeplats under detta mästerskap. Det började med Mustafa Mohammed som i stort sett gjorde 30 meter hinder alldeles själv. Fortsatte med Sanna Kallur som länge slog som medaljerna och till och med guldmedaljen i 100 meter häck. Och det slutade för egen del med ytterligare en snöplig fjärdeplats. Tydligen så heter siffran 4 chi på japanska och chi fick vi. Man pratar alltid om profiler, kungar och drottningar inför och under mästerskap. Kungen här i Osaka måste ändå varit Tyson Gay. Det blev aldrig det utlovade världsrekordet, men han vann både 100 och 200 meter. En annan stor profil, självklart, och tyvärr för egen del, Donald Thomas i herrarnas höjd. I övrigt, Warner förstås, nådde heller aldrig världsrekordet, men totalt outstanding på 400 meter. Men vi väntade, kanske förgäves, på den stora, riktiga pricken över i-et. VM i Osaka är över för min del. Det blev vår fjärde plats och ingen medalj, men det är bara 352 dagar kvar till OS-finalen i Peking. Och här sitter Lennart. Ska du ta över nu då? Ja, vad var det jag var? Jo, VM i Osaka. Som alla tidigare VM, en blandning av favoritsegrar, stora överraskningar, stora minnesvärda ögonblick. Det starkaste intrycket för mig, det var nog förmodligen det som Alison Felix gjorde i avslutningen i den kvinnliga 200-metersfinalen. Ett fantastiskt lag.